Vi ska titta på några olika sorters magnetism. Och den vanligaste magnetismen vi känner till är ferromagnetism. Så vi börjar i den ändan. Och det uppkommer när vi har något ämne där atomerna har många oparade elektroner. De har ju, om de har halvfulla elektronskal, så ligger de ganska bra till där. Så järn är ett jättebra sånt ämne. Och krom bland annat. Jag har några järnnålar här. De är inte magnetiska. Jag kan inte lyfta upp någonting med någon annan. Och där, anledningen där är att trots att allting fungerar som små, små magneter, alla atomer, så är de inte riktade åt samma håll. De är riktade åt olika håll. Och det gör att det egentligen tar ut varandra i slutändan. Men om jag lägger på ett magnetiskt fält. Jag har en magnet som är ganska stark. Som är ett antal magneter som jag har tagit från hårddiskar till datorer. Om jag nu tar en sån här och försöker plocka en nål. Ser att det är absolut inga problem alls. Om jag nu använder den här nålen till att plocka upp andra nålar. Så är det inga problem heller. Utan magnetismen transporteras vidare till de andra nålarna. Så vi kan få saker att bli magnetiska tillfälligt. Eller permanent. Och om jag nu har en permanent magnet. Som jag hade här. Så är det så att de här. Alla atomerna. Om man ska säga alla elektronerna. Med sin elektronspin. Är riktade åt ett och samma håll. I krom eller tvärtom. Det är antiferromagnetiskt. Så det är de riktade åt helt olika håll. Det är hopplöst om man ska försöka få det att magnetiseras. Men det här är ganska lätt att magnetisera. Detta är inte järn. Detta är lite annat. Men det fungerar lika bra med en vanlig järnmagnet. Kommer vi upp över en viss temperatur som kallas Curie-temperaturen. Så släpper den här magnetismen. För då rör sig atomen alldeles för mycket. Så då byter de riktning som vi inte vill. Men om jag lägger till på ett tillräckligt högt fält. Så kan jag få de här nålarna att bli magnetiska. Jag tror att det ligger på en tesla ungefär. För nålar, och det kommer jag inte i närheten av den här magneten tyvärr. Men det är ferromagnetism. Om vi bara har några enstaka oparade elektroner i ämnena. Så de flesta andra metaller. Och grundämnen överhuvudtaget. Så är de inte ferromagnetiska utan de är paramagnetiska. Och det är en väldigt mycket svagare sorts magnetism. Och jag har lagt fram en mässingsnyckel här. Och mässing är ju en legering dessutom. Den innehåller inte järn eller något annat magnetiskt, tyvärr. Men jag ska visa att det går att få den att attraheras av en magnet. Men jag har balanserat den på en tändsticka. Eller på en tandpetare, rättare sagt. För att den ska ligga väldigt, väldigt lätt. Och vi ska se om jag kan få den att attraheras av den här. Och om jag är i närheten av den. Så kan jag få den att gunga lite. Det är inte jättestark magnetism. Om jag försöker plocka upp den så kommer jag troligtvis inte lyckas. Vi kan testa. Nej, jag får inte den med mig. Utan jag kan vara i närheten och ändra lite med magnetfältet. Men den drar alltid emot. Så paramagnetism drar alltid mot magneten. Om vi sen har den sista sortens magnetism som är diamagnetism, så är det så att den skjuter alltid ifrån, oavsett vilken sida jag har, om jag har nord- eller sydsida på magneten. Och det kan vi hitta i ämnen som har bara parade elektroner, inget oparat alls. Så en jättesvag magnetism. Och jag tänkte visa det med trä. Alla vet att trä inte är magnetiskt. Jag har hängt upp en tändsticka här, eller en tandpetare här borta. Och den ska jag försöka flytta med hjälp av en magnet. Och då kommer vi se att den skjuter ifrån förhoppningsvis. Jag kommer i närheten med magneten. Den skjuter åt andra hållet också. Så med hjälp av en magnet kan jag förflytta saker som inte är ferromagnetiska. Men de krafterna är så pass små så jag har fått plocka väck alla andra krafter som verkar på dem.
Så här behöver jag inte bråka med gravitationskraften längre, utan detta snöret hand om. Så jag kan bara ägna mig åt att ta kraften från sidan. Att vi kan få den att rotera med hjälp av det. Och det är ingen jättestor kraft direkt. Men jag behöver inte nudda någonting. Utan det är en bit emellan magneten och tandpetaren. Så då har vi tre olika sorters magnetism. Vi har diamagnetism. Vi har paramagnetism. Och vi har vanlig ferromagnetism.